Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag är det helg igen, eller ja, början på helgen. Idag är det fredag och jag har precis åkt från jobbet. Vi står i Säter nu och Linus utanför och tankar. Klockan är faktiskt bara strax över 9 och jag har slutat för idag på grund av, eller ja, jag har fått lov att ta ledigt för att Jag ska åka och vaccinera oss. Vi ska åka till Borlänge först och vaccinera oss. Vi har en tid vid klockan 10. Och vi ska ta vår andra spruta inför Thailandresan. Det här hepatit A och B och grejer så att man inte får sjukdom. Och sen så kommer vi åka vidare till Falun. Där jag har en tid klockan 11 för att checka benet. Och då ska jag få träffa min läkare som opererade mig. En av de doktorerna som opererade mig ska jag få träffa och prata med och berätta hur det är med foten och sådär. Och se om vi kan komma fram till något vettigt. Alltså det sista jag vill just nu är ju egentligen att göra en operation. Absolut inte innan vi åker till Thailand i alla fall. Men i så fall kanske efteråt om det måste vara någonting sånt. Men det får vi helt enkelt se vad han säger idag. Efter det så ska vi åka hem och vi ska hämta ut lite paket. Jag har köpt en överraskning till Linus. Men det får jag inte säga. Så, hej! Hello! Så, nu ska vi åka vidare och ta spruta. Jag är faktiskt lite nervös. Varför då? För det gjorde ont så förra? Nej, men alltså det gjorde ändå ont förra gången, men jag är lite nervös ändå. Paket. Dit. Där till dit. Och sen ska vi vara... Här är det va? Eller? Mm. Runt här. Jo. De är små. Här är Georgetown. Det är cool. Välkomna! Jag vet inte ens om ni hör mig, men... Vi är i Falun nu, det blåser som fan. Vi ska till stadion och kolla efter en sån här backpackväska som vi ska ha med oss till Thailand. Så, för vi har ändå typ så här 45 minuter på oss och ja, innan vi ska till läkaren. Jag är så jävla dum. Alltså jag sa nyss, jag var ju inte ortopeden nyss, till min läkare som opererade mig. Och han sa att min operation var krånglig, att det var en konstig operation. Han sa att min hälsena var konstig. Och sen så sa han att ja, det går inte att göra så mycket åt det just nu. Men att vi får se lite längre fram om det blir kanske till operation. Ifall det är liksom det som inte gör att det funkar riktigt. Eller så kanske det inte kommer funka igen överhuvudtaget. Att jag kommer kunna komma tillbaka liksom så bra som jag var innan. Och så sa han typ. Men jag och ja, hans kollega som han opererade mig då. Alltså de skulle prata ihop sig och se vad de skulle göra. Och typ såhär, ja. Och sen sa han, är du ledsen nu? Jag bara, nej! Och var skitglad, för jag fattade inte att han menade alltså att jag var ledsen för att det kanske inte blir helt bra någon gång. Bil. Vi står på McDonald's parkeringen och äter Max. Så bär det så vi. Vi kommer fram till Hedemora. Och jag har sovit som vanligt. Hello. So excited. Ett paket från Chiquelle. Yeah. Och ett paket till dig. Till mig. One more rep. Ska jag öppna nu? Det är linne.
Och det är två. Surprise! Du har köpt två linnen. Nej. Älskling. Ja. Så ser det ut. Fett coolt. Åh, vad konstigt det här kändes. Nu har jag precis typ fixat håret, eller ja, jag har blåst mitt hår för att jag tvättade det där för att det var lite skitigt och så. Och nu ska jag fixa mig lite grann. Eller ja. Bygga på lite smink på det här då. För att jag och Linus ska nämligen ut och fota lite. Nej, det ska vi inte. Vi ska ut och filma lite. Jag har fått hem lite kläder som jag ska göra en liten lookbook av. Så att vi ska hitta något fint ställe och filma lite. Filma de här kläderna. Det är jävligt kallt ut, så det kommer bli jävligt kallt. Men solen ligger framme i alla fall, så att det kan nog bli bra ändå. Vi får se. Det här är min första lookbook också, så att det här kommer bli spännande. Inte nog om det, så har jag fått en ännu mer paket. Plastpaket. Fan vad onödigt. Ah, ja. Två stycken peruker med såhär wig cap. Och så fick jag faktiskt med, eller jag köpte även en wig cap till. Det här, de här perukerna är till mina kommande Halloween sminkningar som jag tänkte göra så här tutorials på. Kul va? Jag ska öppna och testa den där. Okej. Jaha. Okej, den här ska man alltså dra. Den här kan man göra som hårband också. Oj. Det är liksom ett hål så här. Det är som, man hade ju såna här hårband när man var liten. Såna här med nät. Eller ska man ha den som en choker? Ja, okej. Så. Nej. Älskling, hjälp! Hej. Hej, jag känner mig som matant. Nu får man flashbacks alltså. Linus, alltså han måste ju bli kär i mig på nytt. För att så här såg jag ut när jag träffade honom för första gången. Eller, ja, nu. När vi träffades nu. När vi blev tillsammans. Så hade jag rött hår faktiskt. Inte så här rött dock, men... Ja, okej. Okay. Jag passar verkligen inte i den här färgen. Kände jag nu. Jag vet inte hur man öppnar den här så. Ja. Jag tror faktiskt att jag passar bättre i... Passar bättre i grått hår. Tror jag. Men du ska ju inte ha det på ansiktet. Så, nu vet vi hur du ser ut i långt hår. Vad söt. Nu går jag här. Tänk, snart kommer det se ut så här. I Thailand kommer det se ut så här. Fast brunt hår. Alltså jag vill inte ta med den här. Jag känner mig fett fräsch. Fräsch. Fett fräsch. Ja ja, vi måste åka snart. Skynda dig. Ät ja, klart. Jag väntar på dig. Jag väntar på dig. Så säger du igen. Ja men jag gör det. Jag är ju färdig. Jag sitter det är inte alls. Men du sa ju att du åt. Ja, men jag har ju lite mat kvar, men ja, just det. Ready to go. Ja, jag är också ready to go. Ja, då drar vi. Nu har vi hittat ett ställe. Vi är under järnvägstationen, så att... kan ju hända att det brakar in här, men... Ja, nej, vi testar här först då. Ja. Mm. Oh, jag ska hålla igen här. Nu har vi i alla fall spelat klart den här videon, filmat klart och det gick bra.
Jag trodde inte att det skulle gå så mycket människor förbi, men ja, reaktionerna var lite annorlunda. Men det får man väl stå ut med. I alla fall så har vi filmat hela videon nu, och efter typ vi hade filmat hela så märkte vi att det stod LSD i bakgrunden. Och det är en drog för er som inte vet. Men alltså, jag vet inte hur jag ska göra, om jag ska censurera det eller om jag bara ska skita i att det står så. Det kan ju lika gärna vara någons initialer. Ja, vi får se hur jag gör. Men ja, vi ska till gymmet nu i alla fall, så att ni får väl hänga med dit också. Let's go. Jag tycker det är ganska pinsamt, för nu ska jag gå in på gymmet och jag har inte kunnat byta om. Det är säkert ingen där. Det är eftermiddag på en fredag. Jaha. Ja, då är alla ute och dricker. Nej. Jo. Nej, jag vet inte. Det är... Vi fick en ny sån här challenge av en tjej och en kille som skrev nästan lika sak. De ville att vi skulle stå på händer och se vem som kunde stå längst på händer. Men ingen av oss kan stå på händer. Så vi tänkte försöka stå på huvudet istället, för det är lite enklare. Så vi ska ha en tävling, vem som står längst på huvudet. Den som förlorar får laga maten ikväll. 1, 2, 3. Vem var det som vann tävlingen då? Det var du. Vem är det som bjuder på mat ikväll då? Ja, det är jag. Vad ska du laga till mig då? Det blir en överraskning. Så jag ska i alla fall hoppa in i duschen och typ bara chilla. Medan Linus lagar en romantisk middag. Till the winner of headstanding. Ja. Som Alice precis berättade så förlorade jag den här challengen. Så det är jag som kommer få göra middagen idag. Men jag tänker inte berätta vad det blir, utan jag visar i slutet vad det blir för något. Men nu får ni se i alla fall början av det hela. Nu bad Linus mig starta kameran, så att nu är det någonting på gång. But I don't know what, för jag har sett det här och redigerat. Hur vill du att jag ska filma då? Ja, men jag kommer ju strax. Du får hälla upp det här. Okej. Okay. Wow, fan, wow. Till dig. The fuck? Och till mig. Ja, så det vi har här är hemmagjorda rotfruktspomfrit. Och så har vi nacho, eller ostdipp. Ostdipp. Och här har vi en hemmagjord halloumi-burgare. Har du gjort brödet också, eller? Nej. Det var... Vad var det då? Vad heter det? Smördeg. Brooklyn. Nej, vad heter det? Vad fan heter det? Surdeg. Surdeg. Surdegsbröd. Ja. Ja, det ser fantastiskt ut. Gör det? Mm, det ser nästan ut som såhär olärdys. Min är ju exakt samma som Alice. Förutom att jag har en köttbit istället för en halloumi-bit. Mamma! Ska bli gott där. Gud, jag visste inte att du var så här bra på att laga mat, älskling. I'm the best.
naturbegåvning. Alltså efter varje tugga man tar, man känner verkligen kärleken som man har lagt i, eller lagt ner i den här hamburgaren. Mm. Oh hey, what you doing? Ingenting, det är en överraskning. Men jag har redan sett överraskningar. Det är ju chokladdoppade jordgubbar. Ja. Inte fredags och säg. Jo, det är fredag. Inte ett bättre än snus och diesel och Volvo. Fredagsmys. Sådär. Ja, nej. Jag tänkte väl typ säga hej då till er. Typ alldeles strax. För att vi ska krypa ner i sängen och kolla på film och ha en riktig mysfredag idag. Så att vi kommer inte göra så mycket mer kul. Så att, men det var kul att ni följde med på det vi gjorde idag i alla fall. Som ni säkert redan märker på mig så känner jag mig redan mycket positivare och mycket gladare än vad jag gjorde för några dagar sedan. Så att det känns verkligen jättebra och det kändes bra att komma tillbaka till jobbet och träffa alla barn och sådär igen. Det ger mig hopp, tro och kärlek. Jag hoppas att ni har en fantastisk helg och jag hoppas att ni ser fram emot den här Chiquelle-halen eller Chiquelle-lookbooken som kommer upp så småningom också. För att jag redigerade den faktiskt nyss och den blev riktigt bra tycker jag. Jag är riktigt nöjd med den så att jag hoppas att ni ser fram emot att få se på den. Men nu ska jag i alla fall städa ihop lite här och sen blir det lite chokladdoppade jordgubbar och lite film. Ha det så himla bra så ses vi i nästa video. Puss och kram!